Tjena upp oss Skånfest här igen, välkommen Skån. Ni där var tillbaka i den här video här på kanalen. Och i dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så att vi ska reagera på Marco Kasper och Daifan 3D försöker jag göra. Så nu får det fan fungera. I alla fall Marco Kasper highlight hittills av den här säsongen. Vi får se om han ska spela kvar nästa säsong i SHL eller om det är antingen AHL eller NHL. I alla fall om ni gillar videon, tumma upp den, kommentera, prenumerera så på honom till klockan 40 tum. Eller för att inte missa något. Marco Kasper har varit bra som sagt. Det här är då COL i början, sen kom SHL. Powerplay, Katowice. Ja, det var en bra match. Och återigen, jag visste att Sirius hade en sån här rutten arena, det kanske de inte har, men de kan ha den här som Frölunda Borg typ. Jag vet inte. Salzburg kommer jag inte ens ihåg att vi mötte. Men det gjorde vi visst. Och Leftio gjorde han ett mål mot. Och det är, ja, det är 2 veckor gammal den här videon i alla fall. Den här matchen vet jag att jag såg. Jag har inte sett alla bortamatcher, men de flesta hemmamatcherna har jag sett. Marco Kasper avgör mot HV och den här såg jag definitivt. Jag kommer inte ihåg ifall jag såg den här matchen. Jag har sett på bortamatcher som jag inte har sett hela matcher heller på, så jag vet inte. Här var jag väl kollad, jag antar att vi vann eftersom han gör tillmål här sen. Det är väldigt snyggt. Eller inte han som gjorde mål, det var Oskar Stolina som gjorde mål. Men det var fin assist. Och så vann vi väl den här matchen, om det är match 2. Ja, det kan ju vara match 1 också då i Oskarshamn, så den förlorar vi ju. När jag tänker på det, den här matchen förlorar vi och den här, ja, borde vi ha vunnit, men det gjorde vi inte. Och Leksand kommer jag inte ihåg, den här såg jag definitivt inte. Den här matchen såg jag, det är först en assist av Adam Ekström som gör målet. Och så är det sen då gör något avgörande målet, 3-2 som sagt. Där då, ja, det är Ludvig Larsson som är bland annat assist. Kommer målet här. Väldigt snyggt. Jag var där. Det var ett jävla gött mål. Så kommer den här tråkiga matchen som var dötrist att kolla på. Bland säsongernas tråkigaste match. Timrå var rolig. Ja, vi ser inte så mycket folk i, när vi spelade mot Timrå. Frölunda vann vi, det var då vi fyllde år. Antar jag om man går i rätt ordning. Om den som har gjort videon i rätt ordning så var det definitivt den här matchen vi vann. Då, ja, det ser jag ju på tröjorna i för sig. Tänkte jag på sist och så gör han lite mål i landslaget i någon jävla Bayer-turnering. Antagligen det är inte junior-VM. Måste vara någon sån här skitturnering. Så jag har mål och assist och vad han nu gör. Second assist till och med. Det är en fin passning också. Har Kasper. Så ja, gör han ett mål. Styr in den. Ja. Det var fint. Och då var videon slut. Ja, äntligen gick det att göra en video. Så om ni gillar videon, tumma upp den. Kommentera på den och jag står på sist klockan. Har ni missat något, jag ursäktar lite att kameran kan bli mörk i den här videon. Men vi ses imorgon. Ni fattar, ska ni få så bra, så ses vi. Ha det fett och hej då så länge.